Alltså vi har inga barn i närheten än, så... Nej. Då återkommer vi. Ja, tack. Oj, den. Sluter den på tunneln vi har i Bosse. Till den. Tror du om det? Sitta där och köra ut idag. Bara väck mig sen när de stänger. Den rör på sig också. Ska vi köpa en villavagn istället? Nu tror du drömmen på dem här. Kanske en villavagn. Ja. Det är ju... Det är till med walking closet. Tush. Skulle man ju ha smörgåsjärn. Jajamän, så här gummiaktiga då. Snow Ford. Cheva, Volkswagen, Scania. Jag har med långa. Ni får knäböja lite. Där, ja. Nu börjar jag kunna... Då ska vi köpa en sån här packe. Kolla. Ta en toalett bara så det vill jag inte se. Sen nej. Så stor känns den. Ja, faktiskt. Då ska vi inte klaga i för sig. Ska vi se. Så jag inte snubblar. Till och med vinylspelare. Det är så här du öppnar. Det är jävligt smidigt. Den var en bra lösning. Den var en jävligt bra lösning. Den här var en bra storlek. Vi ser vad den heter.
är det toan som är annorlunda i... Badkaret i Bosse, det är bara detta liksom. Och det håller vi på att riva ut just nu. Så det kommer nog bli jättebra. Nu kommer vi på dusch och... Excursion här. Den är lite annorlunda. Den är halvintegrerad också. Jag har aldrig varit inne i en sån här innan. Med natta lampa. Det är ju jättemysigt. Sen är det... det är hopfällbart handfat. Och vad är det då? Förvaring. Också det här smidiga med att man utnyttjar stolarna, alltså körstolarna. Now we're talking. Ibland behöver man inte ha det stora jävla fläskberget. Jag tror inte den kostar så mycket. Ja men gud, ett sånt. Ja. Ja men nu är det ju så att folk vanligtvis somnar ju inte. Det är bara du. Har man pratat med kängorna här i? Som rockkängorna? Det är kläderna och sånt. En var plus en. Jag tror det ska finnas till och med en hänggarderob här någonstans. Det var väldigt snyggt. Det är snyggt med svart. Men plastigt. Ja. Väldigt plastigt. Men det är ju lättviktsmaterial bara. Ja. Det är repigt. Bara... Coral Supreme. Och så tvn där då. Är den 9 meter lång eller?
8,90. Åh, det är... Motor. 12-vikten. 5,5. Längd, höjd, utvändigt. Bredd. Karosslängd är 8,90. Ja. Ska jag klä om alla med svart skinn? Vad tror du om det? Åh, det luktar gött här. Det här var jävligt snyggt. Det här gillar vi. Och den här ska jag kunna till mig. Den var öppen också. Hur man öppnar den. Tror du färgen? Men titta, det är lite speciellt. Det är köksgrejen är väldigt speciell också. Väldigt snyggt. Den här gillar vi faktiskt. Riktigt bra. Ja. Det var... Det är bra utrymme. Väldigt. Väldigt stort. Supersonic. Den gillar vi faktiskt väldigt mycket. Gamla amerikanska husbilen. Ja, ja. Ja. Men ja, du har lite grann att titta på här också. Ja, det är jag gillar nog de helintegrerade bättre än halvintegrerade. Vi liksom... Det är så att du tappar så jävla mycket där inne. Det är så tajt. Ja, men precis. Ja.
Köra bort dem sen. Verkligen. Måste stå någon trailer utanför och vänta. Eller några stycken trailer. Men det var nog den pilot som vi... Eller vilken, vad hette den vi kollade på som vi sa spontant att bägge gillade? Det var en pilot. Var det Adria? Ja, det var nog Adria.